Centerpartiet jobbar för utveckling i hela Varbergs kommun. Det ska finnas service i form av förskolor, skolor, kultur- och fritidsaktiviteter, bostäder och äldreomsorg i alla delar av kommunen. Centerpartiet vill att Varberg ska bli ledande i miljöarbetet. På sikt ska det bli helt självförsörjande på förnyelsebar energi. Centerpartiet vill även att Varberg ska bli en av Sveriges mest företagsvänliga kommuner. Det är företagen som skapar arbetstillfällen och det är via arbete vi får in skatter för att finansiera den gemensamma välfärden. Vi står för en grön och hållbar utveckling i hela kommunen.